ski, fotball, håndball, hockey, innomhushockey, band eller vad det nu heter, och så ikke minst i hestesporten, i travsporten. Och nu ska jag få besök av en jente som det står att hon är ifrån Åmål. Och hon heter Elisa Aall, som nå kommer med den fine hesten sin, fine ponnin, smedens Maxig. Och det var så flott, så jeg har fått ett rosa täcke. Ett flott rosa täcke. Och du kom in här du då, vet du. Kan jag ta upp dörren för dig? Elisa, den är din. Tack så mycket. Du, det blev ganska dramatisk lopp för att du var två. Ja. Men fick du med dig vad som skedde med den ponnin som var först i mål? Nej. Det var någon som fortalt mig att det såg ut som det var galopp i mål för den. Ja. Du, är du från Åmål? Ja. Och drevet med ponny i många år? Ja, ganska många. Ja, og, men du, jag tänker på det. När du kör lopp som här så är du nervig? Ja, oftast, men alltså ibland så jag brukar ju tänka att det går ju bra oftast. Ja, det är viktigt, för kör man i flyte som det heter, är i zonen, så känner man att man gör mer rätt. Ja. Tycker du det är vanskligt att volte? Startmomentet, är det ett problem? Nej. Du har tränat? Ja. Men du, när du blir lite äldre nu då, så har du hållit på med ponny i många många år. Har du lust att prova den stora hästen? Ja. Det, vi har ju stora hästar på där vi har våra hästar också. Mm. Kan du är drömmen att få en sån som är en bra traver? Ja. Jag tror att du grejer det, för jag syns du var så flink till att köra, och gratulerar så mycket. Mm, tack så jättemycket. Vi ser då i en seger defilering där man vunnit häst, hund och katthoppens lopp. Hon kommer från Åmålstravet, Elisa Aall, tillsammans med sin smedens Maxi. Grattis!